Vi är på väg till järnvägsstationen Sus Syd för att åka till Monester. Järnvägen till Tunis. Vänstertrafik förstås, här i Tunisien på järnvägarna, dubbelspår. Les Hotels heter den här flygplatsen, eller den här hållplatsen.
Bergsjön. Monastir flygplats. Där vi landade för drygt 5-6 dagar sedan. Monastir. Här är tydligen första klass vagn också. Och Monastir är en sexstation. Där har vi spåret som går till Sus, där är tåget mot Göteborg. Sus måste vara där och Monastir där ute. Järnvägsstationen i Monastir. Ganska modern. Nu ska vi gå och titta på Gamla stan. Ja,
Jag är tillbaka vid järnvägsstationen och ska ta tåget tillbaka till SOS. Det är samma gamla tåg som vi åkte hit med. Här kommer tåget från SOS och ska gå söderut sen. Det verkar bara finnas två motorvägståg och det här tåget. I don't understand your question. 3, 5, 7, 9, 11. Det är motorträn. Vagnhallen. Det har inte blivit elektrifierat heller. Känner vi helt skräpigt och... Sus. Tåget stannar bortom plattformen, men det är för långt tåg. Vi är tillbaka på Bab-Gedid-stationen i SOS. Förlåt. I SOS är det. Bab-Gedid-stationen. Vi går på väg ut med sin ombyggda fiskebåt. Här är morgonen.
Och strax efter tre är vi tillbaka till SUS, till hotellen.